Nu är vi på Scandic Täby för att dela ut pris till årets UF-företag Täby 2024. Guardit UF! Det som är extra kul med UF är just att det är en mer praktisk kurs. Annars är ju det mesta i ekonomiprogrammet mer teoretiskt. För då får man, ja, men öva in sina kunskaper extra mycket och testa på hur det är att driva företag. För oss i Täby så är det jätteviktigt med ungt företagande. Det är de som växer upp som kommer att driva morgondagens företag. Och här i Täby så har vi företagandet i DNA. Vi har ungefär 10 000 företag. Det är väldigt företagartätt. 4 av 5 jobb i Sverige kommer från små och medelstora företag. Och vi vill lära ungdomar redan i tidig ålder hur man driver bolag. Vare sig de ska starta ett företag eller om de kommer att bli anställda, så har man en stor förståelse för hur det är att driva företag och hur viktigt det är att skapa jobb i samhället. Ja, det är en väldigt stor ära. Vi har haft många som har stöttat oss genom året och vi är väldigt tacksamma att vi har fått de rösterna som vi har fått.